Att leva nära en elitidrottare är ju speciellt på många sätt. Och jag växte upp med en pappa som var landslagsmålvakt i fotboll i Norge. Men jag var ganska liten då, så jag minns inte det här, hur hans humör var runt match och så. Men jag har ju en annan erfarenhet. Jag var förlovad med en landslagsman i bandy. Ja. Och det är mycket man ska tänka på när man lever med en elitidrottare. Eller? Ja, exempelvis, man fick absolut inte sova med sin partner natten före en viktig landslagsmatch. Och förlorade laget, ja då ville man inte sova med honom natten efter heller, så det spelade ingen roll. Och så de här svettiga underställen. Alltså killarna i hans lag, de hade bestämt sig för att de inte skulle tvätta dem på hela säsongen. Till slut så behövde vi inte hänga upp dem på tork. De stod av sig själva. Och svettlukten, alltså man lärde sig älska den på något sätt. Eller så kanske jag bara var kär, jag vet inte. Men tänk då dem som hela sitt liv skjutsat, tvättat, lämnat och hejat och tröstat. Ja, nu ska ni få möta några av dem. För bakom varje nominerad i årets kategori kvinnliga idrottare har vi bjudit hit en nära supporter. Välkomna in! Min stora syster, Sara, är en av världens bästa simmare. Hon har vunnit guld, silver och brons. Jag är stolt över att ha världens bästa stora syster. Jag kan inte minnas hur det är att inte ha Maja som vän. För vi blev kompisar när vi var 2 år gamla. Sedan dess har vi bott grannar, följts åt genom grundskolan och på fritiden seglat och åkt skridskor tillsammans. Maja är på många sätt fortfarande samma person som hon alltid har varit. Hon är snäll, ödmjuk och modig. Hon vägrar att låta sig begränsas av sig själv eller av omvärlden. Och hon har en förmåga att hämta energi ur de utmaningar hon ställs inför. Så pass mycket energi att hon också orkar engagera sig och hjälpa andra. Att du står där för min vän i Stockholm, Rio eller London och skrika mig hes. Det är någonting som jag aldrig kommer att glömma. Jag kommer att fortsätta att stå där och heja, oavsett vilka nya utmaningar eller tävlingar du väljer. För mig är du alltid en värdig vinnare, Maja. Jag är en mycket stolt pappa och din före detta tränare som får stå här idag. Jenny, från att du var 8 år har du och jag tillbringat åtskilliga timmar tillsammans på cykel. Både i skogen och på landsvägen. Vi har rest land och rike runt på olika tävlingar. Och när du blev äldre styrde vi kosan ut i resten av Europa. En höjdpunkt både för mig och för dig var när du som 16-åring vann din första världscup i sprint i franska La Bresse. Jag stod i målet och du åkte rakt fram emot mig för en kram. Det var riktigt mäktigt. Du har sedan dess haft en otrolig utvecklingskurva med många stora segrar. Din största styrka är att du aldrig ger upp, vad som än händer. Under hela året har du presterat på topp när det gällt som mest. Trots skador och motgångar har du rest dig gång på gång. Du är en värdig vinnare idag. Jag är Toves mamma.
Tove har alltid varit extremt målmedveten och ofta gått sin egen väg. Jag minns när Tove var 4 år och gick en veckas skidskola i Sälen. Skidskolan varade i 1,5 timme varje dag. Men efter halva tiden hade alla barnen tröttnat och man gick in för att lyssna på sagor. Tove vägrade gå in. Hon var ju där för att lära sig åka skidor. Den andra halvan av tiden var Tove ensamt barn i backen med egen skidskolelärare. Det är denna enorma målmedvetenhet och drivkraft att alltid vilja förbättras som har bidragit till att hon nu är bäst i världen. Inte bara en idrott, utan i 2. Som ni förstår så är jag otroligt stolt över Tove. Oavsett hur det går här idag så är hon min vinnare. Och de nominerade är Sara Sjöström, simning. Sara är på väg mot mål. Tog 5 EM-medaljer i kortbana. Sara Sjöström vinner EM-guldet. I långbane-EM i London blev det 4, varav 3 guld. Och i Rio blev det OS-brons, OS-silver och OS-guld. Jenny Rissveds, mountainbike. Kom igen nu. Har under året visat att hon tillhör den absoluta världstoppen med bland annat EM-silver och VM-guld i U23-klassen samt en världskuppseger. Jenny Rissveds! Och i utklassningsstil, OS-guld. Olympisk mästare i mountainbike. Maja Reichard, simning, parasport. Maja Reichard, det är en kanontid på gång. Tog 4 medaljer i EM. Maja simmar snabbare än hon någonsin gjort tidigare. Det är ett fantastiskt lopp på Maja. Och lika många i Paralympics. Brons i bröstsim och ryggsim och silver i frisim och medley. Hon sänker det svenska rekordet med nästan 4 sekunder. Tove Alexandersson, orientering och skidorientering. Hon är världsetta i båda. Tog 5 EM-medaljer i skidorientering, varav 2 guld. Och i orientering, 2 EM-guld och 2 VM-guld. Samt vinnare av totala världskuppen. Hon är vinnare! Och det är så oerhört imponerande. Och årets vinnare är Sara Sjöström. Alla krävde ett OS-guld av Sara och som hon levererade, hon fullständigt krossade allt motstånd i finalen på 100 meter fjäril och satte nytt världsrekord. Med 3 medaljer blev hon vår stora OS-drottning. Tack så jättemycket. Tack. Wow, vad duktig du var, Linus. Jätteduktig. Det är jättesvårt att stå så här på scenen och prata inför alla. Det tycker jag också. Jag vill verkligen tacka mina föräldrar. Och så vill jag tacka alla mina nära och kära, mina tränare och alla andra som gjort det möjligt för mig att ta mig hela vägen till ett OS-guld. Det var min största dröm och jag klarade det. Och vi klarade det. Tack så mycket.